Nästa. Vi har A där. Så har vi P. Jag ligger med negativ 6. Och Q är ju negativ 16. Negativ 6 och negativ 16. Så har vi X är lika med negativ. Så negativ 6 genom 2 plus minus roten ur. Negativ 6 genom 2, parentes i kvadrat, minus negativ 16. Så har vi 3 plus minus. Har vi 3 upphöjt till 2 eller negativ 3 upphöjt till 2 är 9 plus 16. Så har vi 3 plus minus, det blir 25. Och då har vi 3 plus minus 5. Det är vårt x. Så x sub 1 måste vara 3 minus 5 som ger oss negativ 2. X sub 2, 3 plus 5 som ger oss B. Där vi P som är 3. Sen Q som är 2. Så har vi X är lika med negativ. Sen 3 genom 2 plus minus roten ur. 3 genom 2. Så 3 med 2. Så har vi negativ 3 genom 2. Plus minus, roten ur är upphöjt till 2 där. Så har vi 9 fjärdedelar, så tre här med 2. Så om vi förlänger den här med 4. Med 4. Så har vi negativ 3 genom 2, plus minus. Roten ur 9 minus 8, alltså 2 gånger 4 är 8. Så har vi en fjärdedel där då. Och då har vi x är lika med negativ 3 genom 2 plus minus en halv. Så vårt x sub 1 är lika med negativ 3 halv minus en halv. Och sen x sub 2 som ger oss negativ 2. Alltså 4 halvor är negativ 2. Och den andra är negativ 3 halv addera med en halv. Som ger oss negativ 2 genom 2. Då blir det negativ